Det är så här vårt skotska äventyr och vår skotska roadtrip börjar. Tidigare idag så åkte vi hela vägen från Edinburgh och för ungefär en timme sedan så passerade vi Inverness. Och det är officiellt där den skotska ringvägen, om man kan kalla det så, NC500 runt den nordligaste delen av Skottland börjar officiellt. Och vi kan se här att terrängen den börjar bli lite mer kuperad, lite mer karg, men än så länge är det fortfarande ganska milt. För det bästa finns faktiskt framför oss. Just nu befinner vi oss i den lilla byn precis vid havet, Golspie. Det här är som sagt början på vår resa, vår roadtrip genom Skottland, och ni hänger med. För nu sätter jag mig i bilen och vi kör vidare. Ska vi visa biljetterna här också. Vi befinner oss inne i Dunrobin Castle. Ett riktigt häftigt ställe. En ganska så mörk historia, så läs på lite extra. Och nu låter vi bilderna tala för sig själva, för det är ganska så magiskt här inne. Vad läser du, Daniel? Jag läser på om The Dining Room. Middagssalen, antar jag. Väldigt intressant. Tydligen så var det en brand lite här, så man byggde om den så att den var lite mer grandios. Ja. Men maffig byggnad. Här har vi gamla säckpipor ifall man skulle vilja spela en liten trudelutt. Car Explorers har anlänt här till klipporna vid kusten i Skottland. Och nu ska vi gå ner för trapporna där nere. 300 trappsteg ner ungefär, så ses där nere. Kommit halvvägs ner för trapporna, det värsta är väl att gå upp igen, men ska nog gå. Daniel, vilken bil befinner vi oss i? Du kan berätta lite kort om bilen och upplevelse av bilen och vad vi tycker om bilen. Du var ansvarig för bokningen här och du lovade mig lite rolig bil att köra och lite sportig bil. Vad blev det av det? Ja, det fanns en väldigt fin plan. Verkligheten är därmed en annan. Men vi sitter i en Seat Ibiza, så jag tycker att jag uppfyller i alla fall den sportiga delen. Jag har tagit en Seat, Pavel, och inte en Volkswagen eller en Skoda. Så jag tycker att där har jag den sportiga delen. Vi behöver inte gå in på vilken motor som sitter under huven. Det var min nästa fråga. Nej, men den frågan skippar vi. Så jag tycker att ratten, titta på ratten, platt botten, väldigt sportig, bra grepp. Jag tycker att jag har gjort ett fenomenalt bra jobb för de här små vägarna. Men ja. Du kan berätta lite kort kanske vad var målet med bilen och vilken förslag på bilen vi hade. Det var ju en Mazda MX-5 som vi gärna ville få till. Tyvärr budget skulle spricka, kanske lite. Nej, jag tror att de har rätt dåligt med MX-5-or här faktiskt för uthyrning, helt ärligt. Så det var antingen en F-Type, vilket är ganska bra steg uppåt, eller så var det en Seat Ibiza. Vi sa ju faktiskt till uthyrningspersonalen där, vi vill ha en rolig bil, och då tänker jag säkert att många tänkte, Ibiza, det är ett kul ställe, så vi ger dem en Seat Ibiza. Men ja, det var kanske inte den typen av kul vi tänkte på. Men ja, den som är mest missnöjd över det här valet, det är ju Pavel. Så till nästa gång lovar jag att skärpa mig. Vad vore en roadtrip genom Skottland utan ett besök på ett whiskydistilleri? Och här finns det ju fler än vad man hinner räkna. Vi valde ett av de mer svåruttalade, nämligen Glenmorangie. Välkomna till Castle Sinclair, eller i alla fall det som finns kvar av det.
För här i Skottland så finns det väldigt många slott, men även slottsruiner som är väldigt intressanta att titta på. För man kan komma verkligen väldigt nära in på. Så för den som letar efter ett lätt renoveringsobjekt, ja då vet ni att det här finns i alla fall. Men det är även ett väldigt bra utflyktsmål. Så här kan det se ut på Skottland. Det är sol, det är blåsigt och det regnar allt samtidigt. Typiskt skottsväder. Några kommentarer till det blåsiga vädret, Daniel? Nej, men det är jättemysigt här. Speciellt när vinden blåser 25 meter per sekund rakt i käften. Lite horisontell regn på det, så men, man lever livet här i Skottland. Vi befinner oss just nu i Kyle of Tongue, en vik här precis vid havet. Och det ser väldigt vackert ut här, måste jag säga. Jag kan förstå varför just de skotska högländerna är så högt prisade. När man har vatten, lite berg i horisonten. Och sen har man det väldigt karga landskapet runt omkring. Så helt klart en plats som är värd att besöka när man ändå kör förbi här på NC500. Vi har väl kommit nästan halvvägs. Ingen roadtrip genom Skottland är komplett utan att stanna vid några av de hisnande klipporna vid kusten. Klippor som kastar sig rakt ner i det djupblå vattnet, som naturen själv vill visa vem som bestämmer. Då står vi här med Kyle Scoop Bridge precis bakom den karaktäristiska bron vid de skotska högländerna. Det är här den finaste delen av vår sträcka ska precis börja. Men Pavel, han är inte särskilt imponerad av den här bron. Och så regnar det också. Så vi får se hur det här kommer gå. Ser ut som vilken Stockholmbro som helst. Nu är vi på bron här. Och ja, jag var inte så imponerad som ni såg i tidigare klipp. Men det är fortfarande väldigt härliga vyen här till vänster om mig. Vilket är ju ganska cool område här i skotska Highland. Men bro i sig, nej, inget speciellt. Nu spöregnar det. Låt oss köra vidare till nästa stopp. Ja, vi är i Skottland, men av erfarenhet så känns det som att vi befinner oss i Norge någonstans. Det är väldigt likt landskap här, så ja. Jag är inte blown away än så länge, men vad Daniel har berättat så har vi de roligaste sträckorna här framför oss. Så jag litar på honom och jag har själv gjort lite research och jag hoppas att det blir mycket roligare än de vyerna som vi befinner oss än så länge. I dagens avsnitt tittar Pavel på ett vattenfall och han är missnöjd. Eller? Nej, jag måste säga, det var inte så illa. Jag tror det skulle vara en lite mindre vattenfall, men jag gillar det här trappstegen mitt i vattenfallet som bryter av vatten. Så jag tycker den är väldigt godkänd, måste jag säga. Det är inte isländska vattenfall här, men det är bra tycker jag fortfarande. Nu hoppar över en pöl. Pavel har precis köpt ett litet renoveringsobjekt här i Skottland. Så han inspekterar det lite snabbt. Jag tror inte att han är så nöjd. Nästan nyskick som mäklaren. Nu jävlar är han förbannad på mäklaren. Vi stannar till bland Skottlands berg och dalar och där är de, Highland Cattle. Långhåriga och majestätiska, med ett lugn och en värdighet som känns som en naturlig del av landskapet. Då har vi kört upp för den smalaste vägen någonsin för att mötas av den här fantastiska utsiktsplatsen. Enda problemet är väl att det är ganska molnigt och regnigt idag.
Så man ser inte jättelångt. Men när vi kom precis så kunde man se glimten av vatten där nere. Så vid rätt förhållande så ser det här nog väldigt bra ut. Men just idag så, ja, låt oss bara köra vidare. Nu åker vi ner för Bela Naba. Ni får ursäkta uttalet. Väldigt tight väg med ett antal ganska så hårda kurvor. Vi åker ner från 2053 fot. Och vyerna är ganska så fantastiska. Men jag måste fokusera på vägen så vi får stanna där. Det är många som undrar, hur kan vi hålla oss i form när vi kör bil 12 timmar om dagen på våra roadtrips? Jo, svaret är ju det här. Vi brukar hajka en del och just det som ni ser här till vänster om mig, det är en av de kändaste hikesen som man kan göra här på Skottland på Isle of Skye. Jag rekommenderar starkt, även om vädret skiftar en hel del som vi har fått uppleva. Nu har vi klättrat ännu högre upp på en annan rutt och en sån här fin utsikt möts vi av nu om ni tittar ditåt. Otroligt fint och vi har ett antal får som springer fram och tillbaka, så kan varmt rekommendera den här platsen som börjar på Q, men jag kan absolut inte uttala namnet. Isle of Skye är en plats som verkligen tar andan ur den. Den otroliga grönskan som sveper över kullarna, vattnet som glittrar längs med kusten och de små pittoreska byarna som dyker upp längs med vägen. Allt omgivet av får som verkar ha hela ön som sin lekplats. Helt klart värt ett besök, även om det på vissa håll kan kännas som att halva världen har samma idé som du. Vid platsen där 3 lochs möts ligger Eilean-Donnen, ett slott som ser ut som något ur en saga när man ser den från utsidan. Insidan är visserligen vacker, men med tanke på prissättningen kan man nog kalla det för en klassisk turistfälla. Ändå är det svårt att inte stanna och beundra utsikten. Självklart behövde vi stanna här vid Loch Ness och kika efter odjuret, så vi kommer ta ett varv här och titta närmare om vi kan hitta det, eller om det bara är en myt. Har vi några ord om Skottland? Ja, här måste jag säga är väldigt fin. Jag gillar bergen och molnen som täcker lite topparna och sjunker ner lite. Så det är väldigt fint. Det som är inte fint är regnet. Det har regnat 3 timmar hittills av dagen och klockan är 11:20. Så sen vi började så har det konstant regnat, så det är lite tråkigt. Och speciellt här skulle man faktiskt kunna flyga lite drönare. Så ja, extra dåligt på grund av det. För att det är jättefina moln och berg. Jag står här framför Three Sisters, de 3 bergstopparna bakom mig. Men nu börjar det regna som det brukar göra i Skottland var 10:e minut. Så det är dags att åka vidare. Vi har ju kört ett antal roadtrips både innan vi startade kanalen och under tiden vi har haft kanalen. Så vi tänkte utvärdera NC500 på 3 parametrar. Det är dels körupplevelse, det är dels omgivning och det är sevärdheter längs med vägen. För att besvara frågan, är det värt att köra NC500?
Hur är då körupplevelsen här längs med NC 500? Jo, omgivningen är precis nu väldigt vacker och det är en tidvis här längs med NC 500. Och körningen då? Jo, det är faktiskt just speciellt på de här lite finare platserna är det just enfiliga vägar. Just nu har vi hittat en sträcka som är nyasfalterat, men vanligtvis är det ganska så dålig asfalt. Så är man inte rallyförare, då är man nog kanske inte helt hemma, och man ska nog ta det lite lugnt här för det finns en del bilar ibland. Men vyerna är i alla fall på topp. Och en viktig fråga till Daniel här. Skulle du rekommendera att åka till Skottland eller till Norge om man är svensk? Oj, om man är svensk. Ja, alltså det är ju närmare till Norge. Det är mer, ska man säga, dramatiska vyer. Det är nog bättre vägar. Det är definitivt bättre vägkvalitet. Så jag skulle, ja, det är Norge, okej. Tack. Ja, nu är det dags att säga hej då till vår Skyfall-sträckan. Vad tycker du, Daniel? Var det värt att komma hit och köra den? Definitivt. En av höjdpunkterna, utan överdrift, på den här resan var just den här Skyfall-sträckan, om man kan kalla det så. Så är det bara en plats ni ska åka till, då är det här, precis i närheten av Glencoe. Som ni kan se, asfalten är i fantastiskt bra skick. Det skakar inte ett dugg när vi kör här i typ 40 km i timmen. Så ni kommer inte hit för körningen, men ni kommer hit för vyerna och en massa turister.